Den här bilden kan som addition skrivas 4 femtedelar och därmed 4 femtedelar. Hur kan additionen skrivas som en multiplikation? Ni vet att multiplikation är upprepande addition. Som jag har 2 och därmed 2 och därmed 2, det är samma sak som 2 multiplicerar med 3, eller 3 multiplicerar med 2. Då använder vi den här också, det är 2 stycken. Då kan vi använda den här som 2 multiplicerar med 4 femtedelar. Okej, okay. Oh, det har jag gjort redan. Vilken produkt är det? Så 2 genom 1 multiplicerar med 4 femtedelar. Då har vi 8 femtedelar eller en hel och 3 femtedelar. Så om jag skulle flytta den där. Så jag har en hel och jag har 3 kvar där som visar på min produkt där. Här kan man också se att det är 8 femtedelar eller 1 och 3 femtedelar.